Right. How did you die, Mr. Martinez? Fan, är jag död eller? Ja, uppenbarligen om vi jagar ett spöke. Han kanske föddes som ett spöke. Ska ingen ha kameran? Jag har en kamera. Ingen UV-lampan, ingen boken. Jag kan ta UV-lampan. Jag kan ju bara jag kan inte ta någon mera. Ni får ta upp det här. Vad fan? Ja, men jag kan springa tillbaka och hämta mer sen. Jakob, vad fan tog han? Ja, fan fett med grejer alltså. Du tog inte ett skit säkert. Okej, jag vet inte. Så jag ska stötta den här kameran. Ja, du har inte lämnat detta. Gör det, Jakob. Ja, jag lägger den här. Ja. Fuck, jag tappar den. Då lägger jag en in i köket. Thomas White, do you want us here? Du snackar fel knapp, Roman. Nej, det gör jag inte. Du snackar på B, jag hör det. Nej, det gör jag. Jag trycker V. What the fuck? Jag hör, man måste applya varje gång. Okej, då funkar det i alla fall. Thomas White, are you here? I am here. Do you want us to leave, Thomas White? Thomas White, show me a sign. Speak with me. Han lyssnar inte på mig, jag har ju fan pratat hur mycket som helst med honom. Ja. Åh, oh, här låter det lite. Det är två pluppar. Oh shit. Ja, här vid dörren är det två pluppar. Close this door. Oh! Jaha. Nej, jag trodde du menade att jag skulle göra det. Är du dum i huvudet? Jag lägger boken här på golvet. Vill du bara hjälpa till? Jag trodde du inte kunde göra det för jag höll typ i något item eller någonting. Den här spöket är hur blyg som helst då. Ja, jag går ut också så att annars kommer man aldrig komma fram. Ja, här också. Och här. Tända ni taklampan in i det sovrummet? Ja. Jaha. Alla gick ut. Vad fan? Okej, men jag kan testa och gå in. Så prata med han, Fredrik. Oh! Han stängde fram dörren! Vänta, det var ingen av er som stängde, eller? Nej, det var jag. Han bara stängde den framför Fredriks näsa. What? Oh, vad händer med mig? Vad händer? What the? What the fuck händer? Okej, nu måste det vara någon bugg, antar jag. Oh! Fan, vad är det för spöker här? Ja, den, vad händer? Den vad fan händer? Det är så... vilket OP spöke alltså. Jag ska crucifixa den. Nej, jag råkar tappa den i marken. Nu förstår jag varför de gav varningar om epilepsi alltså. Ja. Åh oh, nej, eller? Ja, vi klarar oss. What the fuck, dude? Vad hände okay. Där? Jag testar gå in igen då. Fuck, min crucifix är bort mig. Vad fan, den här är det ju. What the fuck? Okej. Han var lagom arg på så. Fucking kasta oss till helvete typ. Det kommer någonstans. Vänta, det finns en övervåning eller? Nej, det är undervåning. De har gjort trappan som en övervåning. Trapporna går ju uppåt, inte neråt. Kanske... Hur fan ser du det? Bilen är ju uppåt. Där kanske. Ja, men det är... Ja, jo. Ja, det är sant, det är sant. Fan, jag vill ha lite action, jag går också in. Ja. Ni har ju varit ensamma, så jag tror inte det är det heller. Nej. Vi har inga bevis än. Thomas White. Jag går in med den här mätaren igen. Jag går till garaget och leker lite med hans bil. Are you dangerous? Ja, det är jag som kommer tuta med hans bil nu. Bara för att... Tuta med hans bil? Nej, vänta, den bilen kan jag plocka upp. Garage key. Are you here?
Oh, vad hände? Jag bajsade på mig. Jag trodde han typ stöker upp min själ när jag sa det där. Jag har ju hero, så jag trodde på en halshugg. Vad är det som händer nu? Det måste vara någonting, att det är någonting med servern eller någonting. Ja. Nej. Ja, nu. Easy teleport. Det får gärna hända sen om någon jagar oss. Här i garaget ju. Ja, jag var inne där, men jag har fel nyckel. Ja. Åh oh, nej, jag är död. Ja, okej. Okay. Jag tror jag blev saved alltså. Min ficklampa började blinka. Och så blev det... Dörren stängdes också. Jag tror vi blev saved, nyss boys. Jag springer. Okej, okay, vi fick fullmätaren. Jag kan inte... EMF level 5. Varför kan jag inte... Jag släcker nu. Åh, ni är döda. Någon av er är döda. Fredrik! Kom och crucifix! Crucifix! Jag har min nu. Eller, kan vi öppna dörren här? Jag kan inte öppna den. Jag är ledsen, boys. Jag kan inte öppna den. Jag kan inte! Jag ställer mig bakom dig. Fuck them. Och det här är absolut bilen. Nu hoppas jag bara att den här buggen kommer igen. Vad fan, hittar ni inte hit eller? Nej, förlåt. What? Ofta ingen av er dog? Oh, nej, han klarar. Jag tror inte han tar fotstävare. Jag kan inte byta cam här på datorn. Hade ni båda crucifix? Nej, jag ställde mig bakom Jakob. Jag går in och pratar med en massa. Jag måste gå in och kolla kamerorna för de verkar inte funka. Oh, oj, jag råkade dra. Nej! Han är låst dörren. Åh nej. Åh nej. Det är alltid då jag har hittat. Don't kill my friends! Please don't kill my friends! Jag tänker aldrig gå in igen. Thomas White! Don't kill my friends! Thomas White, Isaac! Mercy. Jag tror inte han hittar hit, han är typ helt retarded alltså. Jag kan inte byta cam på... Nej, jag har bara en massa foster i mig. Vi klarar oss. Jättekonstigt. Okej, jag ska gå och prata med henne. Jag måste gå in och fixa kamerorna. Vad har hänt med dem? Har du stängt av? Jag kan inte byta. Vad fan händer? Vad händer med dörren? Det är konstigt att jag kunde inte gå långt innan det började blinka. Thomas White, are you here? Det är nog för att det gått så lång tid, eller? Ja, nu är han nog... Thomas White, are you angry with us? Nu. Det är låst. Vart är Jakob? Jag är vid dörren. Jakob, tanka Jakob. Okay, ställ dig framför mig. Jag är här. Ställ dig bara framför oss. Sådär. Jag fick. Där. Nej, jag fick mig. Vilken bra. Lampan. Jag har en lampa redan. Jag såg aldrig honom när han dödade honom. Skämtar. Ni har varit inne där hur länge så jag går in för att fixa en kam och han direkt tagit av mig. Thomas White, why are you dead? How did you die? Nej, nu är det låst igen. Nej, det var inte. Nu börjar det bli faktiskt lite läskigt. Lite läskigt? Vad snackar de? Jag håller på att bajsa på mig. Ja, kolla här, det blir alltid dirt water. Vad fan är det? Det blir alltid läskigare än någon av oss har dött, tycker jag. Ja. Jag vet inte varför, för det känns bara... Någon, det är alltid Jocke som dör först. Ja, det var sant! Och sen är det jag. Ja. Okej, vi går in i varenda rum nu då. Okej, okay, come in peace. Vi börjar här. Jag ska bara kolla dörr till water. Fuck, lampa. Jag är död. Han ringer! Nu ringer han. Svara. Vart svarar man? Nej, han stängde det. Tacka, Jakob, tacka! Det är väl lite. Men det är väl Jakob, vad gör du? Du har crucifixen! Jag kommer ut! Holy shit, Jakob, ser du att du lockar bort honom med crucifixen? Du måste tanka, du får inte vara rädd. Okej, jag tankar. Just det. Holy shit, Jakob, du är nära på att sälja oss alltså, din jävla idiot. Var den låst? Ja! Okej, vart kollar vi då?
Vi går in här. Vi börjar varenda, vi går in i varenda rum. Så här är det första. Vad har du letat efter? Lite orbs. Eller freezing temperatures, va? Ja. Eller vad var det? Nej, nej, boken och freezing temperatures var det. Ja. Boken är ju här i hallen vid dörren till basement. Vad fan, ni lyssnar inte. Vi ska ju gå in i varenda rum först. Ja. Någon tändes där. Ingenting på... Du ringer en. Jakob, kom till ytterdörren! Jag svarar. Och så vill jag telefon. Hej då. Åh nej. Oh, shit. Varför ringer någonstans? Jag vet inte, det låter som det här, men det finns ingen jävla lamp. Det finns inte. Var är telefonen? Hörru, jag går snart och tänder lampa, jag är ju fan livrädd någonstans. Nu måste det vara dörren. Vad fan är telefonen? Åh nej. Jakob, ytterdörren är uppe, ytterdörren Jakob! Den är låst. Holy shit! Stå framför mig! Var det Fredrik? Han tog mig. Jag hann ut, gjorde jag. Okej, jag köper crucifix nästa gång. Jävlar. Ja. Så man ska ha en crucifix och bara toggla den när den kommer. Toggla? Ja. Det är så jag är. Jag kommer inte våga gå in. Alltså hur ska... I hela fall ska ni kunna gå och hämta kameran och sånt egentligen för att du... Fredrik, gå med mig hela tiden. Ja. Vänta, jag ska lämna den här kameran. Eller? Här i telefonen! Den är i köket! Här, du är vid den nu. Ja. Ja, det är Jocke. Ja. Kom. Om det ringer, svara telefonen. Den är precis här. Till vänster. Nej, alltså, vid köket. Oh, där, med, vid garaget, där. Det går inte. Har de skrivit något i boken? Ja! Die! Åh, nej, okay. Go! Men, ta fötter bara också. Spring! Han var i vägen, Fredrik. Har du inga foton kvar? Kolla på fotot. Jag vill gå in igen och ta ett foto. Gå ut. Fredrik, stå inte nära nu. Har vi kollat vattnet? Det kan vi. Ja, det där var riktigt kul alltså. Åh, jävlar! Nej, det gör jag inte. Håller man på att rena det själv, eller? Vi drar bara, va? Eller? Ja, vi drar. Vänta, du går in här, Fredrik här. Det finns vatten här också. Jag kan inte sluta titta på bilden. Oops. Sparas det om man lägger dem på hyllorna såhär? Tror det. Okej. Fredrik, varför sträcker du ut kameran så du fuckar helt? Nej, ingen aning. Okej, gå upp. Men det är så kul ut. Ja, det är det. Fan, jag har hört den. Thomas White, hello? Nej, håll inte på. Show me a sign. Nej. Bara kill us, sir. Kill us or we will kill you. Okej, vi klarar det. Fan, vi kommer få typ $200 nu alltså. Ja, jag kommer få minus 200. Jag kommer få minus 20. Jocke får minus 400. Är det Revenant? Alla klickat in Revenant. Du hade 43 på oss. Ah, men det är för att du hade... Crucifix. Ja. Alltså, Crucifix. Jag älskar Crucifix. Jag fick 10. Ja, jag fick 10. 20. Vad fan? Men det var ju för att vi gjorde ju typ inte de andra objektiv, så det med... Vi gjorde inga objektiv. Mm. Två gjorde vi. Nej. En bara. Vi gjorde bara en. Tinken fick vi inte. Och de andra hade vi inte utrustning till. Nej,